Vilka fina bilder, Erik. Var tog du dem? Tack Anna, de är från min resa till Island förra året. Wow, Island ser fantastiskt ut. Vad gjorde du där? Jag vandrade mycket och såg norrskenet. Norrsken, det måste ha varit magiskt. Verkligen, det fick mig att känna mig liten i världen. Jag känner likadant när jag reser. Vart reste du mer? Jag har också varit i Italien och Norge. Jag älskar Italien. Där åt jag den godaste glassen. Vad roligt! Vilken stad besökte du? Rom och Florens. Historien där är fantastisk. Resor förändrar verkligen hur man ser på livet. Ja, man lär sig så mycket om andra kulturer. Och man får nya vänner från hela världen. Efter min resa till Spanien började jag studera spanska. Det är kul att lära sig nya språk när man reser. Precis, jag vill lära mig isländska nu. Har du något resmål du drömmer om? Jag drömmer om att besöka Japan en dag. Japan låter spännande. Vilken stad vill du se? Jag vill uppleva Tokyo och se körsbärsblommor. Det skulle jag också vilja. Man växer mycket av att resa. Ja, världen känns mindre när man lär känna nya platser. Verkligen. Jag har blivit mer öppen efter mina resor. Jag med. Man uppskattar också Sverige mer, tycker jag. Sant. Hemma känns lite speciellt efter en lång resa. Resor lär oss också att ta det lugnt och njuta mer. Ja, bättre fika och mer samtal som nu här på kaféet. Exakt. Fika är en av de bästa svenska traditionerna. Jag håller med. Vill du visa fler bilder? Gärna, och berätta mer om din Islandresa. Hej Erik, vad gör du med den gamla tidningen? Hej Anna, jag hittade den i lådan. Det är från mitt första jobb. Vad spännande. Vad var ditt första jobb? Jag jobbade som kassör på ICA när jag var 16. Oj, ICA. Det är ju ett klassiskt första jobb här i Sverige. Ja, verkligen. Jag minns att jag var väldigt nervös. Hur fick du jobbet? Skrev du ett CV? Ja, jag skrev ett litet CV med hjälp av min pappa. Var det svårt att få jobbet då? Lite svårt, men chefen gillade mig direkt. Kommer du ihåg din första dag? Ja, jag hade på mig den där blåa uniformen. Jag var rädd att göra fel i kassan. Gjorde du många misstag i början? Inte så många, men ibland slog jag in fel pris. Kundernas pengar kan vara stressiga ibland. Ja, ibland blev kön lång och folk blev otåliga. Men du måste ha lärt dig mycket av det jobbet. Ja, jag blev bättre på att prata med olika människor. Och kanske bättre på huvudräkning också. Ja, det blev jag. Jag glömmer aldrig de små mynten. Hur länge jobbade du där? Jag jobbade där varje sommar under gymnasiet. Fick du vänner bland dina kollegor? Ja, Maria och Johan var mina bästa kollegor där. Vad brukade ni göra på rasterna? Vi drack kaffe och åt kanelbullar i personalrummet. Det låter mysigt. Saknar du det ibland? Ja, lite faktiskt. Det var enkelt och trevligt. Det är roligt att tänka tillbaka på sådana minnen. Ja, ibland är det skönt att minnas sina första jobb. Nu förstår jag varför du sparade uniformen. Den påminner mig om en bra tid i livet. Tack för att du berättade, Erik. Tack själv, Anna. Trevligt att dela gamla minnen. Hej Erik, tycker du att det är svårt att lära dig språk? Hej Anna. Ja, det är ganska svårt nu när jag är vuxen.
Jag håller med. Svenska känns ibland som en utmaning. Jag glömmer ofta nya ord. Det känns frustrerande. Det händer mig också, speciellt med uttalet. Vissa ljud finns inte i mitt modersmål. Det är knepigt. Praktiserar du svenska utanför klassrummet? Ja, jag försöker prata med mina grannar i Uppsala. Bra idé. Jag tränar på kaféer här i Stockholm. Men ibland vågar jag inte prata. Jag är rädd för misstag. Jag förstår dig. Jag blir också nervös ibland. Men folk här är oftast snälla och vill hjälpa till. Det är sant. Svenskar är tålmodiga. Vilket ord tycker du är svårast hittills? Jag tycker ordet sjuksköterska är väldigt svårt. Ja, det låter roligt när vi försöker säga det tillsammans. Brukar du läsa svenska böcker för att öva? Ja, lättlästa böcker är ett bra sätt att lära sig mer. Jag gillar barnböcker, de är enkla och roliga. Jag lyssnar på svensk musik, det hjälper mig också. Ibland skriver jag små berättelser på svenska. Åh, smart! Jag skriver dagbok för att träna mer. Hur lång tid har du pluggat svenska nu? Jag har pluggat i 8 månader. Det går långsamt, men jag lär mig lite varje dag. Jag också. Jag måste vara tålmodig med mig själv. Vi kan läsa läroboken tillsammans om du vill. Gärna, det är roligare att studera tillsammans. Kanske kan vi prata svenska varje vecka här. Bra idé. Då vågar jag prata mer också. När vi gör misstag lär vi oss mest, eller hur? Precis, ingen är perfekt från början. Tack för samtalet, Anna. Det känns bättre nu. Tack själv, Erik. Vi klarar det tillsammans. God morgon, Erik. Har du sovit gott? Ja, mamma, jag sov bra, tack. Jag såg att dina körskoleböcker ligger här på bordet. Ja, jag har pluggat lite. Det är mycket att läsa. Du vet att det är viktigt att ta körkort snart, eller hur? Jag vet, men jag känner mig lite nervös inför teoriprovet. Det är normalt att vara nervös. Vill du att vi övar tillsammans? Kanske. Det skulle vara skönt att få lite hjälp. Vi kan gå igenom trafikreglerna efter frukost om du vill. Det låter bra, mamma. Tack för att du vill hjälpa mig. Självklart. Har du bokat körlektion med din lärare i veckan? Nej, inte ännu. Ska jag göra det idag? Ja, det vore bra. Du kan ringa till trafikskolan i Lund. Okej, jag ringer senare. Jag behöver träna mer på att parkera. Parkering är svårt i början, men det blir lättare. När jag tog körkort tränade jag mycket på parkering med morfar. Var det svårt för dig också? Ja, särskilt att fick parkera, men jag lärde mig till slut. Jag hoppas att jag också klarar det. Klart du gör. Du har tålamod och är försiktig i trafiken. Tror du att jag kan köra upp om en månad? Det beror på hur mycket du tränar, men jag tror på dig. Tack, mamma. Det betyder mycket för mig. Du kommer klara det. Vi kan öva tillsammans på helgen. Ja, gärna. Kan vi köra ut till Sjövägen som vi gjorde förra gången? Självklart. Där finns lugna gator och bra övningsplatser. Jag tar med körskoleboken då också. Vi kan läsa frågor tillsammans. Bra idé. Du kan också prova några test på datorn. Vet du om det finns fler lediga tider på trafikskolan? Vi kan titta på deras hemsida efter frukosten. Tack, mamma. Jag ska försöka ta mitt körkort snart. Jag är stolt över dig, Erik. Du kommer att klara det. Hej, Erik. Vad tycker du om att ha bil här i Stockholm?
Hej Anna, jag vet inte riktigt. Det känns onödigt ibland. Jag håller med. Tunnelbanan går ju nästan överallt. Ja, och bussarna är ganska snabba också. Men ibland vill jag åka till IKEA och köpa mycket saker. Då känns bil ganska bekvämt, eller hur? Sant. Ska man bära tunga kassar är bil perfekt. Men det är dyrt att parkera här i centrum. Ja, verkligen. Parkeringsplatser är svåra att hitta. Har du sett priserna på bensin nu för tiden? Ja, så dyrt. Dessutom måste man betala trängselskatt. Och försäkring, service, reparationer, det kostar mycket. Jag bor nära jobbet, så jag cyklar nästan alltid. Smart! Jag gillar också att gå till jobbet ibland. Det är bra för miljön och man får motion. Ja, och man slipper stressa i trafiken varje morgon. Men tänk om man vill åka ut till landet. Då är bil väldigt bra, särskilt om man är flera. Min syster hyr oftast bil när hon behöver. Det är ett bra alternativ. Man slipper äga bilen då. Exakt, man kan boka bil bara för helgen. Har du använt bilpool någon gång? Ja, några gånger. Det var lätt och fungerade bra. Jag har funderat på att prova bilpool faktiskt. Det är värt att prova, speciellt i storstan. Jag oroar mig ibland för att missa sista tåget dock. Har du råkat ut för det någon gång? Ja, en gång fick jag ta taxi hem mitt i natten. Sådant händer, då känns bil säkrare ibland. Sant, men för det mesta klarar man sig bra utan bil här. Ja, men ibland drömmer jag om en egen liten bil ändå. Kanske en elbil i framtiden. Det vore ju perfekt för Stockholm. Hej, välkommen till verkstaden. Vad kan jag hjälpa dig med? Hej, min bil låter konstigt. Jag är orolig. Jag kan titta på bilen. Kör du ofta i Stockholm? Ja, jag kör varje dag till jobbet. Trafiken är svår ibland. Det förstår jag. Många gör små misstag i trafiken. Vilka misstag är vanligast, tror du? Ett vanligt fel är att glömma kolla oljan. Många fyller inte på motorolja i tid. Oj, det har jag glömt ibland. Är det farligt? Ja, motorn kan skadas utan tillräckligt med olja. Finns det andra saker som man ofta glömmer? Många glömmer att kontrollera däcktrycket. Jag vet inte ens hur man gör. Det är enkelt. Jag kan visa dig sen om du vill. Tack, jag vill gärna lära mig det. En annan sak är att folk kör med slitna torkarblad. Jag märkte det förra veckan när det regnade. Bra att du märkte det. Då ser du bättre när du kör. Vad tycker du om att köra för fort? Att hålla rätt hastighet är väldigt viktigt. Jag försöker följa reglerna, men ibland blir jag stressad. Det är lätt att bli stressad i rusningstrafik. Ibland glömmer jag att använda blinkers. Kom ihåg blinkers. Det hjälper andra trafikanter. Ja, jag ska tänka på det. Något mer jag borde veta. Kolla bromsarna regelbundet också. Byter du bromsbelägg här på verkstaden? Ja, vi kan byta både bromsbelägg och däck. Perfekt, jag uppskattar din hjälp. Inga problem. Vill du boka en tid för service nu? Ja, gärna. När har du en tid ledig? Jag har en tid på torsdag morgon. Passar det? Torsdag morgon passar bra. Tack så mycket. Varsågod, vi ses då och jag visar dig däcktrycket. Är du redo för intervjun, Erik? Jag vet inte, mamma. Jag är så nervös. Det är normalt att vara nervös. Det betyder att du bryr dig.
Tänk om jag glömmer vad jag ska säga. Andas djupt. Du har övat mycket. Ja, men jag glömmer ofta saker när jag är stressad. Ta en paus och titta på dina anteckningar igen. Okej, frågar de ofta om fritidsintressen? Ja, det kan de göra. Vad vill du berätta om? Jag kan prata om fotbollslaget i Uppsala. Bra idé. Det visar att du är en lagspelare. Jag är också orolig över vad jag ska ha på mig. Din kostym ser snygg ut. Du kommer vara stilig. Tack mamma, slipsen passar också, eller hur? Ja, blått passar dig. Den ser professionell ut. Måste jag säga bästa hälsningar när jag hälsar? Nej, säg bara hej, le och presentera dig. Hej, jag heter Erik Andersson. Just så, det låter vänligt och självsäkert. Tänk om de frågar om svagheter. Du kan säga bara att du vill lära dig mer och utvecklas. Bra tips mamma, jag ska försöka minnas det. Kom ihåg att ställa frågor om jobbet också. Som vad? Kan du ge ett exempel? Du kan fråga om arbetsuppgifter eller teamet. Okej, kanske. Hur ser en vanlig arbetsdag ut? Perfekt fråga, Erik. Jag hoppas de tycker om mig. Det kommer de göra. Du är smart och vänlig. Tack mamma, jag mår lite bättre nu. Du klarar det. Jag tror på dig. Jag ska försöka göra mitt bästa. Det är allt som räknas. Lycka till, Erik. Hej Anna, vad tycker du om att bo här i Stensta? Hej, Erik. Jag tycker faktiskt om det. Det är lugnt här. Ja, det är mycket tystare än i Stockholm. Och jag känner nästan alla som bor här. Det känns tryggt. Jag håller med, folk hälsar alltid på gatan. Precis, och bageriet här är mitt favoritställe. Ja, deras kanelbullar är fantastiska. Visst är de. Det luktar alltid så gott utanför fönstret. Jag brukar handla bröd här varje morgon. Jag med. Man slipper långa köer, det är skönt. Men ibland saknar jag större affärer. Sant, vi har bara den lilla mataffären vid torget. Men det är också charmigt, tycker jag. Ja, man stöter alltid på någon man känner. Vad gör du helst på helgerna här? Jag promenerar ofta i parken, det är så grönt och fint. Och du då, vad tycker du bäst om? Jag gillar lugnet och naturen runt staden. Jag fiskar ibland vid sjön, det är avkopplande. Åh, vad härligt. Jag simmar där varje sommar. Det låter mysigt, vi har många fina platser här. Ja, och barnen kan leka utomhus utan problem. Det är sant, det känns säkert för familjer. Men ibland känns det lite ensamt på vintern. Ja, det är färre folk ute då, men det är ändå trevligt. Man kan alltid ta en fika på bageriet som nu. Ja, det är en bra plats att prata och träffa vänner. Jag skulle ha svårt att bo i en storstad nu. Jag också, jag trivs här i lilla Stensta. Det gör jag med. Här känns livet lite enklare. Och godare tack vare bageriet. Ska vi gå in och köpa varsin kanelbulle? Ja, det gör vi. Det är dagens höjdpunkt. Hej, välkommen till kliniken. Jag heter Elin. Hej Elin, jag heter Johan. Tack för att jag fick komma. Så trevligt att träffa dig. Är det här första gången du adopterar? Ja, det är min första gång. Jag är lite nervös. Det är helt normalt. Att ha ett djur är ett stort ansvar. Jag vet, jag vill göra det på rätt sätt. Bra att höra. Djuren behöver kärlek, tid och omsorg. Vilket djur vill du adoptera idag? Jag tänker på den lilla katten där.
Hon är väldigt söt, eller hur? Ja, hon verkar så lugn och snäll. Hon är också lekfull och tycker om barn. Jag har 2 barn hemma. De älskar djur. Perfekt. Har din familj tid för en ny vän? Ja, vi har pratat mycket om det här hemma. Det är viktigt. Katten behöver daglig mat och omtanke. Vi planerar att mata henne på morgonen och kvällen. Super! Ni måste också borsta henne ibland. Vi har köpt en borste och lite kattmat redan. Vad bra! Glöm inte att katten behöver besöka veterinären. Hur ofta måste hon gå till veterinären? Vanligtvis en gång om året för vaccination och kontroll. Okej, det kan vi ordna. Hon måste kanske vaccineras nu. Ja, vi vaccinerar henne idag innan ni åker hem. Tack, det känns tryggt att veta. Ni får också ett hälsopass att ta med. Katten behöver leksaker och en bädd. Har ni det? Ja, vi har köpt en mjuk kattbädd och några leksaker. Toppen! Tänk också på att katten kan vara blyg först. Vi ska ge henne tid att lära känna oss. Bra, det är viktigt med tålamod. Tack för all hjälp, Elin. Jag känner mig redo nu. Lycka till med er nya familjemedlem, Johan. Grattis till din första lägenhet, Emma. Tack pappa, jag är så glad att den är min nu. Det ser väldigt fint ut här. Har du packat upp allt? Inte riktigt, men jag har börjat med köket. Det är smart. Köket är viktigt. Hur känns det? Det känns lite konstigt, men mest roligt. Saknar du redan ditt gamla rum hemma? Ja, lite. Men det är spännande att bo själv. Jag förstår det. Var det svårt att hitta lägenhet? Ja, det var inte lätt. Uppsala är dyrt. Din mamma och jag tror att du klarar dig bra här. Jag hoppas det. Jag måste lära mig laga mat själv nu. Jag kan ge dig några enkla recept om du vill. Gärna. Kan vi laga något tillsammans snart? Självklart. Vi kan fixa det i helgen. Vad tycker du om soffan? Den är ny. Den ser skön ut. Får jag prova? Ja visst, sätt dig. Den är faktiskt väldigt bekväm. Bra val. Har du fått hjälp att bära in sakerna? Ja, Olle hjälpte mig med de tunga lådorna. Vad bra. Är det några saker du saknar? Jag har ingen kaffebryggare än och några lampor. Vi kan åka till IKEA på lördag om du vill. Super! Jag behöver också en gardin till fönstret. Gardiner gör det mysigare. Vilken färg vill du ha? Jag tänkte blå eller grå. Vad tycker du passar bäst? Blå är fint och lugnande. Prova det. Okej, jag provar blå. Tack för tipset. Hur går det med grannarna? Har du träffat någon? Ja, en granne heter Anna. Hon bor ovanför mig. Kul. Det är alltid bra med snälla grannar. Verkligen. Hon gav mig till och med en blomma. Vad trevligt. Nu känns det lite som hemma, va? Ja, sakta men säkert. Det ska nog gå bra här.